är klockan nu? 10:08. Ja. Jag ska göra en ny film nu. Jag håller på. Ta det och spara till Göta kanal. Det var ju, när var det ni skulle dit? Vad sa du? Det var i maj. 28. I juni. Nej, maj. 28 maj. Jaha. Det blir mycket den veckan. Ja, ibland så blir det. Och så är det PRO-möte. Så får jag komma ihåg att jag måste gå ut i kyrkan. Man och jag har gjort. Mm. Är det året runt där eller? I kyrkan? Ja. Sen är det någon gång på sommar så lämnar man. Jo, nu är vi i år så vi gör det. Ja. Bara för Anita vägrar det. Mm, ja, och sträcker det lite. Så då ska vi stänga igen så får vi sitta i hösten. Vad ska vi kalla den här filmen för? Jag lägger ut på internet och så kallar jag den för Lasses 80-årsdag. Ja, då ska du gå in på Youtube. Och får du skriva Gunnar Jo 1. Jaha, det har det på. Kom ihåg det. Adressen. Gunnar Jo, menar du engelska? Eller? Gunnar Jo 1, men det var med små bokstäver, alla. Men Jo, hur stavar du det då? Jo. Bara Jo? Ja. Så vanligt? Jaha. Ja, det, det har jag i hemsidan. Det är de första bokstäverna. Då kommer det fram alla som jag har lagt in. På Youtube, sa du? Ja, Youtube. Jo, och sen skrev du och tackade för jag gjorde bilden på. Det är de alla lägger sina filmer. Det räcker om man trummar fram. Det räcker om man skriver det på språklig. Ja. Johansson om ett. Nej. Jo, ett. Är det? Jo, ett bara. Ja, Jo, ett.